Ace, varför sitter du här? För jag har ingen snacka med. Okej, okay. Sätt på push och tak och snacka inte mycket eftersom det är polisens kamera nu. Freeze. 9107, lyssnar på 36. Vart är du? I en nere cellen, jag kom precis in. Och då rån. 0199, kan du komma till polisstationen, en kille som vill ha intervju? Ja, kör. Jag är med min vän. Jag kallar den där Pia. Ja, han kör. Jag tar intervjun. Men det är jättemånga här uppe som typ såhär spelar på trummor. Men vad är det för kläder? Om ni kommer upp så kan jag säga. Vad vill ni? Rädd att visa ansiktet eller? Rädd att visa ansiktet. Jätterädd. Ja. Kommer vi göra ditt ansikte fult efter att du fått det här i pannbenet, vet du det? Jävlar. Bäst för dig att du... backar. Ja, du kan få ett skott i pannbenet om du vill. Okej, ta det lugnt, ta det lugnt, ta det lugnt. Det var en bil över dig. Men asså, vad man gör. Jävla fitta. Asså, det är ju så jävla trök. Ah. Det är bara skit, alltså det är så här det du vet på servrar när man fan folk är demmar och ska hålla på. Om han kommer att göra någonting nu så har jag ju för fan bevis om att han har gjort något. Snacka med Breeze. Breeze. Killa. Kan du bana killen när jag får det? Nej, inte riktigt. Du ska komma in i rakelet. Tjena, här skulle det vara. Ja. Okej. Okay. Se till att ta push. Vänta! Vänta, vänta, chilla, skringarna. Eller slår du mig. Okej, du ska ha taser, batong och ficklampa. Okej. Okay. Och sen så ska du ha vanlig polisuniform och reflexväst. Okay. Du får inte åka själv utan du måste åka 2-2. Okej. Okay. Finns handbok att läsa. Ja, och sen polishandboken vill jag att du läser genast. I Discord. Okay. Varför funkar inte min våran F6-meny samt jag kan inte skriva slash kick folk. Slash kick funkar inte någon fucked up. Brr. Har du efter en kille som är i demma, Breeze? Åh jävlar, nu börjar det regna.
skriv någonting i chatten, ni som kollar. Oj. Det är att de här snögubbarna håller dig. Tja Piggelin, välkommen till streamen mannen. Dela gärna streamen till dina vänner. Why not taking a aim? Nej, vänta, jo, funkar den här. Aim course funkar inte. Kung. Frågan om någonting funkar ens på den här servern. Det är så mycket som är helt fucked. Oj, lol. Pa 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 ra pa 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 ra pa ra pa pa pa. Jävlar vilken fin bil. FTP. Jag sitter på ett flygplan. Jaha, vart har du varit? Är det Nissan? R, så som en Nissan bak. Vad säger du? Kan vi gå in och prata? Det regnar. Jävlar du, det regnar så himla mycket. Vad säger du nu jävlar? Vad gör du med min bil? Nej, jag vet inte. Jag vill bara kolla den. Är den Nissan? Jag vill bara fråga. Den står inte Nissan på framsidan. Ja, Nissan GT. Ja, då så. 120 000. Nice. Det står inte Nissan på framsidan och då jag tänkte, vad fan är det här för bild då? Ska till London, kungar i mannen. Hoppas det är nice. Yes, mycket fin. Jag tror jag känner igen dig. Gör du den? Vad säger du? Vänta lite. Ja, du är maffia, jag med. By the way. Är du? Ja. Jaha. Hur fan då? Eller vad fan, varför du inte går ut med dina kläder? Jag har inte på mina kläder, det är efterlista. Ja, jag fan blev stoppad 20 gånger innan. Fan, jag säger bara att det är, jag är inte den personen som de söker efter. Nej, det är bra. Det är bra. Ja, ja, annars jag har... Jag gjorde vid banklån också. Ah. Ja, okej. Okay. Okay. Mycket fin stil du har på dig, mannen. Tack, tack. Jag bytte precis om. Men ska lyfta 20... Ja, oh, rip. Ja, det gör den. Jag ska iväg och köpa nya kläder och byta som. Ja, gör det. Vad gör du på bilfirm? Vad sa du? Vad gör du här på bilfirm? Nej, jag köpte en bil åt min son. Ah, åt din son. Där kommer ju. Vem är bilförsälj här? Är det han? Han. Ah, kom kompis. Jag är bilförsäljaren. Vad RIP att det ska lyfta 22.00. Fan vad länge du får vänta. Bjud in gärna dina vänner. Tryck på pilen uppe och sen trycker du på dela. Så skickar du. Till dina vänner. Har du någon... Ska du köpa en bil? Oh, jävel. Har du någon billig, fin bil? För jag ska kolla mycket pengar, vänta. Jag ser inte mitt bankkonto, det tror jag blev hackat. Men i alla fall, har du någon fin bil för billigt pris? Vi kom bort på flyget 1740. Jag moppe för en bilpris. Vad heter den moped? Fagio. Fagio. Vad går den på? Vänta en sekund. Vi kom bort 1740, så för 2 timmar sedan. Eller en timme och 20 minuter sen. Det är ju rip om man ringer snuten nu, alltså. Ska du fira jul uppe vid London, eller? Aj! Jävel. Japp, kung du.
catch this. Hey, kompis. Yes. När jag gick på dagis, jag fick aldrig lära mig att plocka snöbollar. Hur... Jag fick aldrig lära dig under min barndom. Vänta, vi går in, jag hör ingenting fan. Vad säger du? Jag tänker att du är hemma och spelar CSGO. Ja. Jag på EM. Du med svart glädje, du ville väl köpa en bil eller? Vad kostar den Faggio? Vilka pengar hade? Faggio, den kostar 1000. Har ni någon på ungefär budget på 30 000? Någon bil eller någon fin bil? Ja. Vad då för? Bullersport. Ja, så kolla på den snart. Jag ska iväg och äta soppa med min mamma nu. Ja, du kan hitta den i SUV. Ja, hej då. Hej då. Mannen, jag har inte de jag har inte de hjärncellerna. Du vet, jag har lite... Ja, vad fan? Det är svårt att snacka os. Kan du köra mig till bil till klädaffär by the way? Det är svårt att snacka os gällande sånt här. Hur fan ska man plocka snöbollar? Fick ju dra improvisation. Ska han skjutsa mig i bilen eller? Eller what the fuck is going on? Jag kommer nog inte snacka med polisen. Kom nu, kör mig till bilaffär. Eller klädaffär. Tack brorsan. Den verkar inte funka. Tackar. Jag tror din dörr limmas fast eller någonting, jag vet inte. Sådär. Hej då mannen. Riktigt. Alltså det är CP folk som flyger drönare på Londons flygplats. Oh lol. Nugget R var så jävla sexig. Tänk dig ha en riktig bil ut i det här. Oh vad den hade låtit. Dokumentering på den här. Stod GTR. Aha, det är Nissan. Jag är efterbliven. För det såg ut som ett R där framme innan. Det var därför. Ja, oj. Börja fundera lite, varför inte den Nissan? Det är ett streck som gått på driftskola. Låt att drifta så här, IRL i snön. Fan vad gosigt. Jag ska egentligen inte få flyga drönare vid någon flygplats. Eller alltså overall, man ska egentligen ha tillåt som man får flyga drönare. För det förstör för flygarna, flygare. Ja, ni fattar. Här har ni mina kläder om ni vill se. Poliskläderna är kvar så om jag vill gå upp till polis. Här är mina punderkläder bara för att folk inte ska känna igen mig. Ta oss masken och så vi satt. Så. Nej, men just det, det vart inte så det. Man får ju sitta och spamma lite bara. Så, och så E6 menu default kommer komma upp också. Så där, punda kläderna. Ingen kommer känna igen mig. Om vi tar av masken så kommer ju ingen oss att tänka på det. Hatten kan kvar för hatten är fin. Det här är fin.
Hoppas de dör. Lol. Jävlar vad gosigt han smäller. Gör. Hallå? Tja, vad gäller den? Du har fått en rigg hobbys där bilen. Vad säger du? Det där är min farsas bil. Ja, jag vet. Jag fick låna din farsas bil. Ja. Jag känner din farsa. Det är en av dem, va? Ja. Ja, bra. Känner du? Vill du hänga med på en tur eller ska du åka din bil? Jag åker min bil, jag fick den idag, jag fyller år. Ja, grattis mannen. Hur mycket fyller du? Jag fyller bara 15 och får en bil. Ja, vad fan det är. Och så är det här i Sverige, vet du. De ändrar lagarna, man får köra bil om man är 15. Jag tar fan bil när jag vill. Kör ju fan moppen när man är 5. Ja, men det är så, man måste. Jag själv är 27, men man måste ha tillåtelse av sina föräldrar att barnet kan köra bil och så kommer man göra test. Så får man köra bil. Ja du, jag kan. Ja då. Ajt, vi hörs mannen, hälsa farsan din. Ja, tack. Ja, Så jävla smidigt att drifta framför en snutbil. Vad gör han? Vad har du för planet i under julover och pingelin? Drift i first person så hur det känns. Tänkte jag IRL. Fan vad svårt det borde vara egentligen. Wow. Tjenar på dig. Tjena kompis. Vad hände där inne? Jag ska fan inte vista så här alltså. Helvete. Vet du vad vi har? Jag tycker att vi åker till travbanan så drifter vi där istället. Det där var jävligt dåligt drifta om jag. Det är mycket najsigare att drifta där uppe. Och så jag kommer ihåg vägen dit. Nu har vi. Jag fixar. Jag får stänga av lysen, det är så jävla ljust, jag ser ju inte vad jag gör. Wow. Jävla bredväg har de. Jag tar sladden med 740 nu. Oh fy fan.
Nej, fan. Släppte för tidigt. Det är inte egentligen så jävla svårt att drifta där, särskilt när man behöver all in skift. Då ska man stänga ner på numpad 9, då drifter det ingenting alls. Då tror jag du får använda dig av space, men space det är ju liksom, alltså det är en konstig broms. Oh, parkeringsplatser älskar vi. Bra kontot. Lol. Hej, nu är vi uppe i 332 subs igen. Tack, jag vet inte om det var en recent sub eller om det har alltid haft 132. Jag tror inte jag har någon skrom någonstans på bilen förutom den där snöbiten där, snösplashen, den har han gjort själv. Ska testa dra hela. Testa dra en zigzag. Börja härifrån. Nej, det kommer inte gå. Nej, vänta. Nej, det kommer inte gå. Nej, jag måste fan... train on that. Annars är det bara kul att åka runt och drifta på vägarna. Bara sådär liksom. Det är en snutstation. Åh nej. Fuck. Jag tänkte dra donut mitt på vägen. Sen snabb ni vet. Sån här. Så och sen tillbaka. Det var för... smalt där. Fuck. Det kommer bli klippt nu. Så dock vet jag inte om man är boss eller om man är anställd eller om man är medlem. Där gick bilen och nu jag ligger upp och ner. Ja, är det någon mekaniker inne här? Japp. Fattar vad nice var mekaniker. Bara laga bilar helt for yourself liksom. No one needs to take care of it. Vilka meddelanden från? Åh jävla nej. Salle kommer så fort som möjligt på plats. Och god vänta på platsen. Hoppas att någon tar mig meddelande. Annars får jag skicka igen. Skriver man icke utförligt så kommer de ju inte. Skriver man utförligt? Nej. Jo, skriver man utförligt så kommer de nog inte. Så hur fan ska de ha det liksom? Ska de ha det utfallet eller ska de inte ha det utfallet?
Nap Leonardo. Valla bre. Vad kostar den så ha? Vad kostar den så ha Discord Nitro? Eller själva liksom betala för Discorden för att kunna, ja, till att just Hyperscad heter Discord Nitro i over 1000 games check out gift a year gift a month Hyperscad heter join Hyperscad you're ascended to a peak of a highest mountain. Vänta, hur joinar man eller va? So you want to join the Hap Squad, hey? You want to get one of those Hype, get on queue profile badge top of your screen. Each month we send a newsletter with contents, giveaways, and more squad challenges. Kostar den så? Kostar det någonting att ha Nitro? Eller Hyper Squad? All right. So let me tell you the story real quick about the history of the Hype Squad. So long ago, a great evil spirit arose from a timeless... Jag kommer snart. Jag ska bara dra en liten BRB. Hejdå. Knowing nothing but rage and disdain... It